Så vi är på väg nu till den här gallerian. Som vi inte kommer ihåg vad den hette nu, men vi är på väg i alla fall. Som är konstnär. Hon har haft ett vernissage och har en utställning som är, det är väl sista dagen idag eller imorgon som utställningen är, och vi har inte kunnat, vi var borta när hon hade vernissage och vi har inte kunnat åka på den här utställningen förrän idag. Vår kompis heter Madeleine Fjärilsdotter, det är hon som är konstnären som har utställningen. Sommar i Körsbärsdalen. En böljande våg av otämd kvinnokraft som parar sig med luften. Nu! En liten fågel som vill hämta dig. Som kvittrar om man ger den vatten och luft. Va? 71 meter. Vi fick gå ut på det här lagret också på Hornbach. Vi ska ha hyllplan till förrådets hylla, eller liksom ja, i förrådet. Så då kom vi på att det är ju mycket smartare att köpa en spånskiva och dela den än att vi ska köpa massa hyllor. Så, vi fick sågat. Så det är helt klart. Vad säger du om det? Ja, vi fick extra.
Några snitt extra. Skönt. Men nu ska vi köpa, ladda in det här i bilen och sen ska vi köpa fågelfrö. Det som är då, det är att vi vill ha en total gym här i bilen. Ja, det tänker jag nu. Jag tror vi får ta ut det. Och så tar klart! Spånskivor, total gym ovanpå. Va? Kan man inte ha i huvudet som man har i benen. Ja. Var lite närmare än vi hade tänkt med vagnen. Så, vi ska gå till granngården som ligger här och köpa fågelfrö. Sen ska vi åka hem till lilla Toffi. Ja, jag står inne på yogaklosterkontoret. Jag har hållit på nu på morgonen med lite grejer på hemsidan. Vet inte hur roligt det är att se, men vi har ju, säljer ju Mästarhealing klangskål. Och då har jag lagt ut så man kan lyssna på ljudet. För det låg inte ute, för jag har en som ska, så här kan man lyssna på ljudet på de här otroligt fina skålarna. Jag har nämligen en kompis som kommer på torsdag och ska spela på den skålen vi har, för hon vill köpa en. Så jag, hon ville lyssna på ljudet, så jag la ut ljudet. Och så ska man lyssna med hörlurar för bästa kvalitet. Ja, Toffi, hon ligger och sover. Hon sneglar nu bara för hon undrar. Och nere i salen händer det ju grejer idag. Ni ska få följa med mig ner, tänker jag. Här kommer Robert upp. Precis. Det går inte att mötas i trappen här. Jag når inte, jag måste Jo, här nere i salen så har vi lite kaos just nu. Eller kaos är det inte, för det är ordning i kaoset. Men här står all våran bokföring som brukar vara i vårt bokföringsskåp. Mästarhealingklangskålen som ska säljas. Och allt emballage som har varit. Vi har ju ett förråd som vi byggde för några år sedan. Vad är det, kanske 2 år sedan? När byggde vi förrådet, Robert? Ja, 2 år sedan ungefär. Vi har gjort butik här inne och sen har vi också yogamadrasser och bolster. Och nu har vi byggt, Robert har byggt, jättefina hyllor här, 2 plan. De här. Och så att vi får upp liksom våra grejer här. Det här är ju våran utrustning. Sen har vi butiken här, den ska vi flytta till den här väggen. Här står det nu bara massor med grejer för att vi håller på och fixar. Och sen går man in här där Robert håller på. Det är här vi har haft emballage och sånt. Men nu ska vi liksom jag vet inte vad man ser, men här ska vi i alla fall sätta upp hyllor nu för att få upp allt emballage på hyllor. Så att vi får lite ordning här inne. Så vi ska ta någon före- och efterbild. Så att det blir tydligare hur det ser ut. Men ja, så vi ser ju jättemycket fram emot att få ordning där inne. Det blir superfint och bra på alla sätt. Och ja, nu ska jag sätta mig vid datorn igen och jobba med lite grejer där, och Robert ska fortsätta med hyllorna, så kan vi gå ner och kika igen sen hur det ser ut.
Ja. Robert, vad ska vi göra? Vad vill du visa oss? Vad ska jag visa? Nu är hyllorna. Ja. Det är nästan klart. Ja. Kom. Så jag har förberett mig en extra hylla ifall vi behöver ha ett hyllfack till. Ja. Då är det bara att skaffa två konsoler och så sätta upp den ena och dem. Mm. Det jag har kvar att göra det är att jag måste stabilisera kanterna här. Ja. För att reglerna i väggarna bestämmer jag inte över. Och jag hade velat ha en här, men den var ju där. Ja. Så att nu så kommer jag lösa det på ett annat sätt helt enkelt. Ja. Sen är det klart. Härligt. Det är så skönt att få klart här inne, så det är fint. Sen ska Robert ha, nu vet man inte var man är någonstans här, men alltså här ska ju det vara som ett omklädningsrum för dig. Där du har dina... Mina budoklasser. Och att man kan förbereda sig lite. Ja, det kommer att vara kläder som hänger här och ni får se sen. Ja, precis. Hej då, hej då. Det är så otroligt fint här nu. Det är så fint. Det är så vackert när träden speglas i sjön. Men nu ska vi gå hemåt. Jag och Toffi ska gå hemåt och vi ska åka till Grovare på det här eventet som är för Främre Fristads medlemmar. Så det blir musik och mat och föreläsning och lite nätverk. Jätteroligt, mysigt. Så nu är vi på väg till Grovare. Ja, det ska bli mysigt och mat. Vi får vegetarisk gulaschsoppa. Eller de andra får väl vanlig gulaschsoppa. Men vi som är vegetarianer får gulaschsoppa. Har vi hört det ryktas om. Så det blir gott, säkert. Men vi har så stark sol här så att vi ser inte ut. Så att det blev orange. Så fint. Nu är vi framme. Hembygdsföreningen och ställa oss. Så här är Grovare event och café. Och så åker vi upp här till bygdegården. God morgon här från yogakloster. Jag har precis gått upp och ska göra min morgonyoga som jag alltid gör innan jag gör någonting annat. Så jag tänkte att du skulle få följa med på det. Igår var vi ju på det här företagseventet med Framtid Frista, vilket var ju supertrevligt och mysigt. Vi var i hembygdsgården där i Grovare för att det var så många som hade anmält sig, så vi fick inte plats nere i Maris hus. Så det var ju jättemysigt. Men jag ska iväg på, idag så ska jag vara med på, jag är med i en förening som heter Creative Cluster som är ett företagsnätverk i Borås.
De anordnar så fantastiskt bra event, eller om man ska säga, vad det nu kallas. Så jag ska åka iväg, det är en hel dag i Sätila på Hedagård, tror jag att det heter. Hede eller Heda. Och ja, där ska vi vara och vi får en föreläsning. Den här föreläsningen handlar om... Ja, nu kommer jag inte ihåg riktigt om det var kanske marknadsföring. Ja, vi nätverkar. Det är ju en grupp som träffas kontinuerligt. Så det är fint att catcha upp med de andra, hur de har det i sina verksamheter. Det är väldigt mycket olika verksamheter som är med i Creative Cluster. Så ja, det ska bli roligt. Så vi kommer helt enkelt att vara där hela dagen. Så efter yogan ska jag ta mig dit. Och det tar ju ungefär en timme att åka, så det är ju en bit. Men... Nej, det ska bli fint. Men nu blir det lite morgonyoga här. Det är så mörkt så det syns knappt. Hösten är ju här nu i oktober. Men ja, ni får se lite yoga här i morgonhöstmysmörkret. Så, nu ska jag meditera en stund, sen ska jag byta om och åka. Så, nu sitter jag i bilen här och jag är på Hedagård. Jag har åkt en timme. Så jag ska gå in här nu, vi ska äta frukost, jag är lite sen också. Men jag ska se om jag kan filma lite där inne. Så, nu sitter jag här på Hedagård. Vi har ätit frukost på i ett annat hus som var jättemysigt som jag ska försöka filma lite sen. Och sen har vi haft föreläsning i en sal här bakom mig. Där sitter flera från Creative Cluster. Och ja, vi har haft föreläsning om kommunikation. Så det var spännande. Men nu ska jag jobba lite grann och... Så ska jag försöka filma ute vid det här fina huset sen när vi ska äta lunch. Ja, när jag får arbetslust, då lägger jag mig ner och väntar tills att anfallet går över. Hej då! Ja, även lusten att vila går över. Så nu har jag precis byggt en hylla, ni ska få se här, i sin enkla form. 2-4 brädbitar som jag har skruvat ihop. Och nu så ska vi montera den faktiskt. Vad ska vi göra? In i förrådet. Och här ska det vara en hylla. Japp, nu så är hyllan på plats och jag är nöjd. Ibland förvandlas salen till en verkstad. Men nu är det dags att ta lunch.
Så, nu har jag varit här på Creative Clusters event här på Heda. Heda eller Hede? Ja, ah, vet jag fortfarande inte om det heter Heda eller Hedegården. I Sätila. Och vi har fikat ute i solen här på slutet av dagen. Och vi har nätverkat, pratat, haft föreläsning. Och även hunnit med att jobba lite grann. Så, nu ska jag bege mig hemåt. Och landa hemma på yogakloster med Toffi och Robert. Välkommen till en ny dag. Det är torsdag här på Yogakloster. Och Robert och jag har haft morgonmöte. Och vi har också burit... Vi hade ju all bokföring här. Och ett stort skåp som stod som vi hade tagit ut från förrådet. Vi tar upp henne. Hej Toffi. Ja, och det har vi burit ut nu på morgonen. Så att det har fått en ny plats. Och vi fick bära det i korg så himla tungt med pärmar, alltså papper. Tungt. Men det blev så himla fint i förrådet. Ja, slash butik är det ju också. Så att nu... Kommer man in så är all våran utrustning här på högra sidan. Och ser det våran härliga fina butik här med skålar och ugglar som hoar och små vattenfåglar. Man fyller de här med vatten och så kvittrar de jättevackert. Och korsliknande, såna här vindspel, skålar. Vi har även fått in faktiskt lite smycken nu. Det har vi inte haft förut. Det är roligt. Och det finaste nästan. Det är ju de här. De ser ju inte mycket ut för världen. Vindvisslare. De låter ju bara så fantastiskt. Lite skålar. Sån här spel. Windchime. Ja, det finns mycket fina grejer. Men det som blev fint som vi har gjort ordning. Det är ju här med alla hyllor. Nu är det så mörkt. Vi har ingen lampa här. Men Robert satte upp en hylla här. Han har alla sina träningskläder. En stol. Men gud, man ser inte stolen. Men det står en stol här alltså. Men man ser inte den. Man ser dynan på stolen. Och så emballage. Allt emballage här på hyllorna. För vi packar ju en hel del då. Och här i det här skåpet och ovanpå skåpet så är det varor som ligger. Som är i butiken. Så, här är våran Solfeggio Healing Pipe. Fast den är inte till försäljning. Ja, men... Så, snart kommer Camilla hit och ska spela och testa en av de här stora skålarna. Så jag ska bara lägga... Hon ska testa våran stora fotskål. Jag vet inte, man ser inte riktigt. Man måste ha relation till något. Den är ju jättestor. Man kan ju stå i den. Men jag har dammsugit där och ska lägga ut mattorna där igen.
Ja. Sen idag så... efter att Camilla varit här så har jag möte mellan 11 och 1. Och så blir det ett administrativt jobb. Och ikväll så kommer det massor med härliga, träningsglada personer som vi ska träna aikido här. Så det är ungefär så som dagen ser ut. Nu står det ju fortfarande lite verktyg och så här. Robert är iväg och ska köpa. Vi ska sätta upp några till hyllor inne i förrådet. Butiken, förrådet. Så han är iväg och köper konsoler till det. Så ser det ut. Ja. Ska jag gå upp en liten stund och göra lite administrativa saker innan Camilla kommer. Så är vi hemma sen. Ja. Hur går det, Robert? Det går bra. Robert har precis städat nere i salen. Vi har haft en, ska vi säga, intensiv dag, eller? Ja, det har lite att göra. Vi har haft lite att göra. Vi har bilder i förrådet. Ja. Att vi i stan har köpt lite grejer till det. Ja. Och nu städat och dammat inför kvällens träningspass i aikido och i aido. Ja. Och ja, nu ser det ut så här fint i salen. Har vi tagit bort, Robert har tagit bort verktygen och städat fint inför träningen. Och jag och Tofsen som står där uppe på sin utsiktsplats. Vi ska gå ut nu och gå en promenad innan aikido-träningen. Så det ska vi göra nu. Thank you.
Mellan himmel, jord, eld och vatten, för allt det där vi tror oss förstå, men också allt det där som inte har en susning om. Hej! Då är det att gå till mass. Ja, tillbaka på yogaklosterkontoret. Toffi är här bakom. Hon stod och skällde i trappen. Så jag tog och stängde för där så hon inte kan hålla på och skälla. Ja, här ser du våran veckoplanering. Hela året ligger där. Så vi ser vad vi ska fokusera på, vad som händer när vi har retriter och så vidare. Väldigt bra att ha en sån här översikt. Och ja, jag ska skriva nyhetsbrev. Det gör vi en gång i veckan till de som följer oss. Och Robert är iväg och köper handtag till några fönster. Vi ska ha nya handtag uppe i tornrummet till några fönster där. Eller till alla fönster. Och ja, vi hade jättefin träning igår, aikido-träning. Jag har ont i min vänstra axel. Jag vet inte riktigt vad jag har gjort. Men så jag kunde inte vara med på slutet. Men det var ändå väldigt härligt. Så ja, vi svettades och hade det trevligt. Idag blir det lite lugnare idag. Jag håller på och klipper lite i en film och nu ska jag skriva nyhetsbrev och lite sånt där som behöver fixas. Så jag är ute äntligen. Ta in våra citronträd som står utomhus. Det har varit så jättefint väder i både september och oktober. Så de har ju stått ute mycket längre än vad de brukar. Men det är ju frost på nätterna nu. Så vi tänker att nu är det dags. Nu behöver de komma in. Så det ska vi göra nu. Och ska vi se vad Robert är. Han gick ut nämligen och sa att han hade tid nu. Robert! Men var han tog vägen, det vet man inte. Oh, här är vårt potatisland. Vi odlar ju potatis i halmbädd. Så vi har tagit upp nästan hela landet nu. Nu ser jag honom. Här är han. Min man. Nu blir det bära av. Ja, nu ska vi bära citronträd.
Robert håller på för fullt här. Ja, och vi får väl kolla lite inne i orangeriet. Nu är det ju som sagt, står ju inte möblerna riktigt på plats för att vi skulle få plats med citronträden. Så vi brukar ha liksom citronträden här och fåtöljerna. Vi har ju jättefina aloe vera-plantor. Det är ju en aloe vera-planta som vi fick utav en kompis och den har blivit så många fler. Så vi har ju även aloe vera där uppe. Men så här ser de ut, våra fina citronträd. Och det är ju till och med citroner på. Citron. Citron. Ja, det är till och med små som är på väg att bli citroner. Så, men jag ska inte göra det i ordning här nu, utan det gör jag en annan dag. Jag håller på inne och klipper en film. Och sen ska jag packa gång till en som har beställt en gång. Ja, och vad gör vi nu? Jo, vi är på väg till en loppis med grejer som vi inte behöver. Och sen så ska vi leta lite efter lite sånt som vi behöver. Ja. Som lite små myslampor inför den mörka årstiden. Ja. En spegel, lite omklädningsrum. Ja. Vad är det mer? Ja, lite allt möjligt är det. Men vi tänkte bara säga att det var jätteroligt att du följde med den här veckan. Och på återseende kan man väl säga. Vi får se vad det blir för film nästa gång. Hej. Hej då.